Så, då kör vi igång allihopa. Välkomna hit till de här tre dagarna då, som är egentligen då K-dagar för oss på sameskolan. Jag välkomnar också hit alla som är på internet och tittar på oss här. Och jag hoppas att det är många från den samiska integrerade undervisningen och kanske också någon från andra kommuner i Sverige som kan följa med under dagarna och få del av det här vi ska lära oss under dagarna här idag. Programmet finns på vår hemsida på sameskolastyrelsen.se. Där kan ni gå in under nyheter och hitta alla dagsprogrammen. Vi kommer att sända under dagen, inte allting men delvis, olika föreläsningar, korta föreläsningar. Och så får vi se också hur det blir sen mellan grupparbeten hur vi gör på internet. Men vårt mål är att allt kommer att finnas inspelat på YouTube att titta på även senare. Så missar ni någonting så kan ni gå tillbaka sen och titta på nätet. Jag tänkte inte presentera, men ni får komma fram ni från Skolverket och presentera er själva. Jag själv heter Björn Hedlund och är skolchef på Sameskolstyrelsen. Och Skolverket är här då för att hålla måndag och tisdagens program. Medan på onsdag så är det Sametingets språknämnd huvudsakligen som kommer att driva dagen. Välkomna. Jaha, Gunnar Stenberg heter jag. Jag har ansvarsområde bland annat sameskolan. Samtliga språkplaner i moderna språk, engelska, teckenspråk också. Sen ingår jag det här året också i projektgrupper som en studie- och yrkesvägledning att göra och romska inkluderingen. Samt en del stödmaterial som är kvar efter reform. Jag kommer att delta idag måndag. Det är alldeles för mycket som startar samtidigt ska vi säga. Så att jag kommer att avvika imorgon för att ingå i en annan, eller ikväll för att ingå i en annan projektgrupp imorgon. Anna Sjöndby, vi träffade... Måste jag vara på den sidan? Anna Sjöndby, också från Skolverket. Och min huvudsakliga sysselsättning där är implementeringen och informationen kring betyg i årskurs 6. Det var ju också därför vi träffades förra året och det är väldigt roligt att vara här igen. Ja, och jag heter Emelie Rehn och jag jobbar som informatör på den enhet som jobbar med provbedömning på Skolverket. Jag heter Helena Karlsson och jag arbetar också på enheten provbedömning och har framförallt då arbetat tillsammans med Anna-Karin med bedömning och betyg i årskurs 6. Jag kommer att fortsätta att arbeta en hel del kring kunskapsbedömning i grundsärskola bland annat. Och jag är Maj Götefelt och på Skolverket så ansvarar jag för nationella prov i årskurs 3 och 6 i matematik och svenska och bedömningsstöd i de ämnena. Ja, jag heter Maria Westman och jag arbetar inte på Skolverket utan på Uppsala universitet där jag är projektledare och vetenskaplig ledare för de nationella prov. Svenska och svenska som andra språk. Och det är den egenskapen som jag är här. Vi ska arbeta med bedömningsstöd. Ja, hej, jag heter Johan Karlström och jag är provkonstruktör för det nationella provet i svenska och svenska som andra språk i årskurs 6. Och jag ska tillsammans med Maria då, idag jobba med det här bedömningsstödet i svenska. Tillsammans med er som ska ingå i den gruppen lärarna. Då så ska vi börja med en kort introduktion av... Kan vi få gå och sätta oss? Ni kan få gå och sätta oss. Ni syns inte längre på internet. Jo, varför vill jag samla ihop hela personalen då så att säga av skolsidan framförallt här i... Gäller var de här tre dagarna? Jo. Det är naturligtvis för att vi ska bli bättre på att samarbeta med varandra och träffas. En liten teambuilding, även fast vi inte har en officiell teambuilding på dagarna, så har vi middagar på kvällarna. Och jag tycker att vi ska nyttja tillfället att träffa varandra och diskutera hur ska vi utveckla sameskolstyrelsen och sameskolan. Det här är nämndens vision då, som alla här i alla fall förmodligen känner till.
Det kan vara nytt ute i riket vad det är vi håller på med till viss del. Men det här är då man fastställt då att vad ska man kunna när man går ut sameskolan som elev. Och här visar man också på att den samiska integrerade undervisningen är en del av sameskolan. Det får man inte glömma bort. Men idag så har vi väldigt lite samarbete. Egentligen så är det så att vi fördelar medel huvudsakligen till dem ute i kommunerna. Men de är också viktiga. Och vi, personalen här, är ett resurscentra för dem. Det är så vi ska se oss. Vi måste hjälpa dem på traven som är enskilda lärare som sitter nere här idag på sin ensamma skola. Vi måste hjälpa dem att få en bra samisk undervisning där också. Och även kanske ute i andra kommuner som inte har samisk integrerad undervisning men har modersmål. Det är min vilja. Och här har vi några saker då som vi kan läsa själv och det känner ni också igen då. När man har specificerat i visionen vad det är det här samiska perspektivet för någonting. Vad innehåller det? Så är det ett antal bitar då. Och längst ner så står det att valet av samisk skola kontra den kommunala skolan ska ju självklart för alla samiska barn. Vi ska vara så bra att alla vill komma och få den bästa utbildning man kan få i Norrbotten och även i Västerbotten. Och det är våran skola som ska kunna leverera det. Och vi ska också leverera det på samiska då. Som jag sa, syftet med dagarna förutom det här faktiska innehållet som vi får från Skolverket så är att öka sammanhållningen, att vi ska ha ett gemensamt förhållningssätt. Hur vi är mot varandra och det är som organisation. Där måste vi börja bygga för att sen kunna bygga ihop den samarbetande organisationen. Så att Karesuando pratar med Tärnaby på en regelbunden basis. Man samarbetar inom ämnesgrupper, inom yrkesgrupper. Så att man slipper sitta och utveckla allting själv. Det finns ju kanske 4-5 mattelärare i sameskolan. Inte bara en. Det finns 4-5 samiska lärare. De ska på ett naturligt sätt kunna utveckla sitt dagliga arbete tillsammans. Det är min vision. För då så behövs det bara 20% nedlagd arbetstid. Så får man själv så mycket gratis i sin undervisning. Man får mer tid över till annat. Och fokuset är på hur. Hur gör vi saker? Vad vi ska göra är ganska tydligt. Det har vi fått direktiv från Skolverket i alla regelverk. Men hur gör vi det? Processtänkandet. Hur gör vi det på bästa sätt? Vad är världsklass att till exempel undervisa i samiska? Vad är den bästa metoden? Hur organiserar vi skolan i personalgrupper? Hur är det bästa sättet? Vi lär av varandra, vi tar det bästa sättet att utveckla det varje dag lite bättre. Till slut så kommer vi göra en av Sveriges ledande skolor. Jag har skrivit här fortbildningspolicy. Forskningen visar ju på hur ska man fortbilda personal så att det ska få verksamhet att bli bättre. Och det som har varit mycket i skolans värld är ju det att man har haft en dag. Det har varit något ämne, valfritt ämne om någonting. Och sen så har man sagt, nu ska vi jobba med det här. Och så lever det hos några eldsjälar i några veckor, något halvår eller så vidare. Så dör det ut. Och så kommer nästa fortbildning en dag. Det blir ingen systematik, det blir ingen kontinuitet. Det blir ingen verklig effekt för organisationen. Så det man måste göra är att man måste fokusera på några viktiga saker. Och så måste man driva dem kontinuerligt under lång sikt, jag säger minst 2 år för att det ska få någon bestående effekt. Och jag ser helst att man kanske en gång i månaden på något sätt diskuterar eller fortbildar sig i verksamheten inom ett område. Och sen det man lär sig där, det applicerar man då i sin verkliga vardag, i sitt verkliga yrke under månaderna som kommer. Och sen lär man sig en liten sak till och så fortsätter man framåt år efter år efter år. Så tar man snabbt små steg och försöker man att bli bättre. Man gör det inte bara på sin skola, man gör det på alla skolor tillsammans. Och det är en stor utmaning med kommunikation på de distanserna vi har. Hur gör vi för att få till det här på ett bra sätt? Men det är oerhört viktigt om vi ska kunna lyfta oss och bli Sveriges bästa skola. På 10 års sikt, säger man. Och längst ner så står det att all personal, inklusive mig, har 2 arbetsuppgifter. Det är att
utföra sitt arbete och utveckla sitt arbete och sin organisation och sitt arbetslag. Man kanske är van att jobba själv som lärare i sitt ämne. Och så sitter man och planerar, man genomför, utvärderar och så förbättrar man lite grann. Men det räcker inte till. Man måste öppna upp och titta. Vad gör mina kollegor? Hur kan vi samverka? Hur kan vi bli effektivare inom skolan? Men även mellan yrken, eller inom så att säga, ämnesgrupperna eller yrkesgrupperna. Alla förskollärare måste kunna prata ihop sig. Vilken metodik ska vi ha? Vad ska vi ha för pedagogik? Och så vidare. Det finns många frågor som ja, vi kör bara på kanske som vi har gjort. Och det kan variera från skola till skola hur vi gör. Jag vill att sameskolan ska erbjuda en skolform som är den bästa tänkbara i Norrbotten och Västerbotten. Men det är ett långt arbete, det är inget man gör från dag ett till dag två, utan 10 år kanske det tar. Om man ska nå dit. Och det krävs liksom att alla ställer upp och driver det åt det hållet. Så det jobbet ska vi försöka lyfta tillsammans. Och det är ett enormt svårt jobb att förändra en organisation och utveckla en organisation. Och ingen gör det själv. Men om alla på olika nivåer, från den enskilda läraren till rektorer och chef, tänker och jobbar åt samma håll, då kan man nå. Men är det någon del som inte fungerar, då kommer man aldrig nå det. Då kommer man stå här med lite förbättring här och där, men det kommer att falla ner så fort den här eldstjärnan försvinner. Fortbildningsinsatserna då, det är 2 stycken. Det ena, det är systematiskt kvalitetsarbete. Och varför ska vi då syssla med det? Jo, dels så säger lagen det. Och dels har vi fått ganska mycket kritik från Skolinspektionen. Att de tycker att det var dåligt. Systematiskt kvalitetsarbete. Och ni själva tycker också att det är ingen enhetlighet i Sameskolstyrelsen. Det saknas styrningar, gemensamma direktiv uppifrån. Saknas rutiner och så vidare och så vidare. Det finns mycket saker som man skulle behöva samla ihop och få till på ett helhetligt sätt. Och då ser ni 3 olika mål som vi har satt upp här som man kan försöka nå. Och det sista då, det är att vara en av Sveriges bästa skolor om 10 år. Och finns det också ett antal mätetal. För att se hur bra man blir så måste man ju veta vart man står idag och se utvecklingen. Hur når vi vidare? Och det ena då, det står ett mätetal som heter insiktsresultat. Det är alltså en utvärdering av hela verksamheten som Jokkmokks sameskola har provat på under sommaren. Och då kan man få ett resultat mellan 0 och 100, eller 0 och 1000 och 1000 är världsklass. Då är man annars Sveriges eller världens bästa organisationer i det gebit man håller på med. Och då kan man försöka hoppa då upp för sakta. Från att man är på 100, 150, 200, så kanske om 3-4 år så ligger man på 300-400. Och vara en ganska bra organisation. Och så strävar man mot någonstans där uppe då. Att bli ännu bättre. Det andra då, det är att om man utbildar sig i 2-3 år. Eller 2 år så är i Kiruna. Och så flyttar man då plötsligt till Tärnaby. Så ska det fungera ganska enkelt och smidigt att flytta över. Man ska inte få några kunskapsluckor. Och det är det jag pratar om då, att man kanske ska ha en gemensam utbildningsdatabas. Ni känner till lektioner.se till exempel, det finns många olika sådana typer. Men där man har fastställt i samhällsprostyrelsen, vad lär man sig, vilka mål ska man nå under år 1, år 2 och år 3? Och jag vet att arbetet pågår inom lärarlag på olika skolor. Men det är väldigt bra om man inom ämnesgrupperna mellan skolorna kan komma fram till samma sak. Och sen kan varje lärare få 2-3 lektioner att säga, du får du ansvar för att de här 3 målen ska vi utveckla och jag gör lektionsunderlag för. Och så gör någon annan det andra. Så slår man ihop det tillsammans till utbildningsdatabas. Och till slut så har man då en grund att stå på som är relativt gemensam. Och sen har man naturligtvis en kreativ frihet som lärare utifrån det att göra vad man vill av det här underlaget. För när man är ny lärare så är det ett otroligt stöd att ha det här bakgrundsunderlaget. Det andra, det är då samiskans tillämpning i vardagen. Och jag har åkt runt och sett alla skolorna. Och från nämndens sida har man sagt att samiskostyrelsen ska tala inom ett antal år samiska. Och skriva inom ett antal år samiska då. Eller ett antal flera år samiska då. Och hur mycket samiska vi har på skolan i lektioner och så att säga under, ja, i korridoren så att säga. Det varierar ju väldigt mycket. Och vi måste börja titta och mäta det här. Hur mycket är det? Hur mycket ger vi? Och vilket resultat gör det?
får eleverna som går ut sexan funktionell tvåspråkighet i samiska? Och vad innebär det? Innebär det att man har ett E i samiska? Innebär det ett C? Eller vad är det för någonting egentligen? Och levererar vi det idag? Från Karesuando i norr till Tärnaby i söder. Och där kommer ju den här bedömningsbiten in väldigt, väldigt mycket. Och där måste vi också diskutera, vad är det? Hur långt ska vi nå det? Och där kan jag säga också fortbildningsinsatser, att det ska ske regelbundet. Onsdagens program handlar mycket om det här också. Sametinget och vi har gått ihop och ska utveckla samiskan i sameskolan och samiska integreringen. Det kan handla om språk och sådana saker. Det kan handla om revitalisering och utveckling av er som personal. Och vi har fått 500 000 av Sametinget i år att syssla med det här. Och första dagen, det är på onsdag. Det första satsa tillfället. Och därefter ska vi lägga upp en plan. Hur ska det här återkomma under året? De kommande 2 åren. Vad ska vi göra med de här pengarna för att förbättra oss? Så att vi får mer effekt när eleverna går ut i sexan. Okej, då är jag klar. Micke, då får du köra kommendaturen. Tala om vad som gäller så att alla ni kan slappna av och känna. Jag har ett rum, jag har mat. Om jag är allergisk så kommer jag inte att dö när jag ska käka mat och så vidare. Det ska Micke nu redovisa för oss. Ni alla som har rest hit ska ju ha rummet på mitt hotell. De går över dit efter mig och käka in. Jag vet faktiskt inte ens hur tid. De har öppet till receptionen klockan 11 på kvällen, så de andra blir klara. Ja, precis. Det är nämligen så att det är lunch klockan 1, måndag och tisdag på Sameskolan. Onsdag är lunch klockan 12 på Dunder. Förmiddagsfika är här då, och vi kommer vara här på Folkets hus alla tiden. Förmiddagsfika är nog 9:30 varje dag. Och så är det. Och sen var det middag ikväll här. Och sen var det ju så, just det här med allergiker. Måste jag få veta hur många fiskallergiker det är. Då måste jag få veta gluten och proteinallergiker. Det är ju bra. Ska vi börja med de som är fiskallergiker? Hur många är det? Det är 2 stycken. Fiske 2. Gluten är det några i sällskapet, det är 2. Mjölkprotein, 1. Då har vi 2. Samma kvinna. Mjölkprotein är 2. Och det räcker, det för, sen är det ju laktos i fri kost. Nötter serverar vi inte. Ja, nötter serverar vi inte, så det är inte. Och paprika serverar vi inte. Vad har jag att göra en koppling? Jag kan ju veta var vi ska vara på de olika ställen. Ja, alltså, jag kan berätta det. Men det är vi som har fixat det. Ja, bra. Vi får rädda vår tid nu också. Ja, bra. Men någon som har fikat till alla kompanierna och insäkter på vissa sånt här. Ja. Då så, välkomna Skolverket. Får jag plocka bort din sån här nu? Ja.
Välkommen tillbaka. Vi har bytt en lektion i sal och vi kommer att fortsätta vår undervisning här. Så att de har beräknat att det var 20 stycken där inne, så att de tror att det är några som har gått fel. Det är därför jag tänkte att de som har jobbat med benämningsgrunden under våren. Nej då, utan det är man lärare i samiska och ja, undervisar som ska vara här. Ja, den ska man vara här. Så med sig mina tre lärare som undervisar i samiska här. Vad bra, ni sköter det väl, ja. Ja, så var det. Känner ni att ni är på rätt plats nu, så att, och ingen annan ska ha åsikt om det, utan undervisar ni samiska så ska du vara här. Vi behöver alla goda krafter. Ja. Och innan vi börjar mer så här då, för vi kommer ju till den här funderingen kring sydsamiska, nordsamiska och lulesamiska. Och vi har sydsamiskan, hur många är ni? Är ni två eller tre? Två lärare, tack. Och i nordsamiska, hur många är ni som undervisar nordsamiska? En, två, tre, fyra. Ja, det är bra. Fem, sex, sju, åtta, nio, tio fick jag till ungefär. Tio lärare nordsamiska och lulesamiska, trots att jag borde kunna räkna ut det. En, två. Och lulesamiska är du. Tre. Yes. Fyra. Ja, och du. Det är tre lärare i lulesamiska. Kan ni ta, ni som undervisar lulesamiska, en gång till med handen så ser jag. Tre, fyra. Då vet vi det. Då vi ordnar detta. Bra. Nu börjar vi på riktigt. Och då säger jag återigen då, så att alla är med här och ute i den virtuella världen. Man Götefeld från Skolverket. Och jättekort först. Vad är det vi gör här idag och varför gör vi det vi gör? Det var så här att för länge sedan. Nej, men vi möttes för ett år sedan flera av er kring bedömning och betygssättning årskurs 6 när vi var i Jokkmokk hade konferens. Och ni sa att vi måste ha ett bedömningsstöd i samiska. Och vi tog med oss det hem till Skolverket och Gunnar och jag och flera andra föräldrar. Vad kan vi göra och hur gör man det här? Nationella prov, nej men det är för liten grupp och det funkar inte på det viset och med utprövningar och så vidare. Ja men vad gör Norge, vad gör Finland? Vi har funderat och ni har funderat och vi har samrått med er. Sent i vår, kanske för sent, så bestämde vi i februari så tog vi kontakt med Sameskolstyrelsen. Är det möjligt att göra på det här viset? Det viset som vi nu har gjort under våren och tillsammans med Uppsala universitet. Att vi träffar våra rektorer och lärare, så vi var tre stycken i april. Brittinger, Åsa och Elsie. Ja. Så träffades vi på Skolverket och sa, vad kan vi göra? Kan vi jobba med att bedöma elevtexter utifrån en berättande text?
och då jobba utifrån det som man gör i de nationella proven i sexan. När man bedömer elevtexter. Och så satt jag och jämförde kursplaner och hade jätteintressanta diskussioner där en dag tillsammans. Är det möjligt att använda en matris när vi gör, bedömer en elevtext i samiska? Liknande den som man kanske också är förtrogen med om man genomför proven i sexan i svenska som andraspråk. Och ni gav förslag tillbaka på hur det skulle kunna se ut i matrisen. Och Uppsala jobbade vidare och bedömningsanvisningar. Och sen bestämde vi, så här kan vi göra. Och rektorerna på era skolor var med om det här och de fick all information de behövde. Och vi hoppas att den gick ut till er lärare också. Hur ska det här gå till? Vad finns det för tidplan? På vilka villkor gör vi det här? Och det var väldigt spännande och jag tycker fortfarande det är spännande. Och det är sån här pionjärverksamhet verkligen. Och det är inte färdigt. När dagen är slut är det här inte färdigt, tror jag. Jag tror vi kommer på att vi måste gå vidare med det här. Men målet idag eller senare, det är att det ska finnas några texter motsvarande olika kvaliteter enligt betygsstegen eller enligt matrisens krav för betygssteg. Vad är en god text? Vad är en text på nivå E, på C, på A i samiska när vi ska pröva det mot årskurs 6 inför betygssättning? Och då är den berättande texten en liten, liten del av allt som ska bedömas i sexan i ämnet samiska. Så det måste vi ha respekt för, att det är en liten del, den skrivna berättande texten. Så här idag så ska vi sitta tillsammans och bedöma utifrån de olika varieteterna. Och Johan och Maria ska hjälpa oss igenom, som är väldigt vana och kunniga i att jobba med bedömning av elevtexter i med de nationella proven. Så vi kommer kanske i slutet av dagen eller då innan klockan 3. Hur går vi nu vidare? Är det möjligt att ta det här steget nu? Och det återkommer jag till. Men det vi gör, det är något nytt och något stort, tycker jag. Och också en vits att det inte kommer ett färdigt material. Varsågod, här har ni. Som Skolverket har tagit fram. Därför vi har inte den kompetensen, utan kompetensen har ju ni. Och ni ska äga det här och kunna fortsätta. Kanske gå vidare med andra typer av texter och i andra årskurser, i andra ämnen. Vi får se var det här landar. Jag stannar där, tror jag. Och sen Maria, då får du gå vidare med hur vad ska bedömas i en text. Tack för det. Jag ställer mig det här. Ska vi se? Ja. Just det. Jag tänkte att jag skulle prata lite grann om berättande texter. För utgångspunkten för att kunna bedöma en text, det är ju... Finns sådana här sidor? Absolut, vi kan lägga upp dem på hemsidan eller någonstans så att alla får dem. Förutsättningen för att kunna bedöma en text är att man på något sätt har någon slags uppfattning. Vad är då en berättande text? Det är liksom steget i det här. Och det jag kommer att visa idag, ganska kortfattat, det är ändå någon slags grundstruktur för vad som utmärker berättande texter. Och då får ni ju tänka er att det här är någon slags idealversion som jag presenterar. Då får man se eleven framför sig. Vad kan man begära av den? Och det är dit vi ska komma idag. Berättande texter har, ska vi se, det kan vara faktiskt olika typer av texter. Klickar du fram ja, eller? Ja, jag ska klicka fram. Ja, jättebra. Det är lite sådär ovanligt. Så, ska vi se. Det kan vara olika typer av texter. Det kan vara dels det som vi kallar för en saga eller en berättelse. Men det kan också vara det som vi uppfattar som en slags återberättande text. Och de här olika typer av texter, de har lite olika kännetecken. Och jag kallar dem då för narrativer och återberättande texter. Och den återberättande texten kommer jag sen till. Narrativen eller sagan eller berättelsen, det finns massa olika saker. Det här är en grundläggande struktur i allt mänskligt beteende, kan man säga. Där vi pratar väldigt mycket. Det berättandes genren har funnits under alla år. Och den är ganska vanlig.
Det är den första typen av text som många barn möter. Så det brukar vara en av de flesta barn kan återberätta en händelse på det här sättet. Om man tittar på, ska vi se vad jag gjorde med min lilla pekpinne här. Som jag, kan du få det helt skönt? Ja, jag ska försöka. Det skulle ju vara bra om det gick, men det kanske inte. Jag har lite mycket text. Det är lite mycket text, men man behöver inte läsa texten, utan jag kan faktiskt visa. Man kan säga då att en titta. Jättebra. Grunden för en berättande text är precis det här som vi har i den här vanliga barnramsan. Imse vimse spindel klättrar på tron. Ner faller regnet, spolar spindeln bort. Uppstiger solen, torkar bort allt regn. Imse vimse spindel klättrar upp igen. Det är liksom grunden för en berättande text. Där har vi tre delar. Och på samma sätt så har man det i den här anekdoten. Det var en man som gick en tur i en park. Och då stötte han på en pingvin. Och så tog han pingvinen till polisen och så sa han, jag har just hittat den här pingvinen, vad ska jag göra med den? Och polisen svarade, gå till zoo. Och nästa dag så såg polisen samma man igen och han var fortfarande runt på pingvinen. Och polisen blev förvånad och frågade, varför bär du fortfarande runt på den här pingvinen? Gick du inte till zoo med den? Jo, det gjorde jag, svarade mannen, och det tyckte den var jättekul. Så att, det var en bra idé, så idag ska jag ta med den på bio. Det är alltså grunden för en saga eller en berättelse finns här. Och det är det som är utgångspunkten för vad en typ av berättelse är. Börja med en slags orientering. Alltså, man talar om vad det är som ska hända. Och så händer det någonting som man kanske inte riktigt hade tänkt. Det uppstår en komplikation eller en ovanlig händelse. Och på slutet så kommer man till en lösning. Här får vi veta vem det är som klättrar upp. Så händer det någonting. Han blir bortspolad av regnet. Och så kommer solen och löser alltihop så han kan lösa upp igen. Alltså den allra enklaste strukturen för en berättelse och ser vi i de här barnramsorna. Och jag är helt övertygad om att det finns en uppsjö av samiska berättelser som uppbyggar precis i den här strukturen, trots att jag faktiskt inte kan. Titta, då ska vi se. Och då är det så här att i den här typen av berättande text så finns det olika saker som man ska, som man liksom tänker på. Det finns ett syfte. Ja, syftet kan ju vara att underhålla eller roa. Men syftet kan också vara, och det är ganska vanligt i, till exempel i folksagor, och att lära ut värderingar. Hur ska man vara? Hur ska man göra? Ganska vanligt i fabler, så det kommer en moraliserande slut att han fick skylla sig själv för han gjorde sig så, eller så här går det när man inte lyder sina föräldrar eller vad det är. Det är ganska vanligt att just den här typen av sedelärande berättelser finns med i den här typen av historier. Och det finns också en grundläggande struktur, precis den som jag visade alldeles nyss. Där man börjar med en orientering, man har en komplikation. Sen kan man också lägga till lite olika saker, för det här blir ju, de flesta skriver ju längre historien i Imse vimse spindel. Det händer olika saker, det kan finnas olika händelsekedjor och man kan också ha evalueringar så att man talar om det här var bra eller så här ska man göra. Då kommer en lösning och så kan det komma en koda som egentligen får tusar även om rövvärlden till exempel. Att det finns liksom olika sätt att förhålla sig. Och ni får ju tänka då, när ni tänker elevtexter i sexan, att det är hit man strävar. Det här är på något vis någon slags dit är vi på väg. Men det finns också olika språkliga drag som är ganska universella skulle jag vilja säga. Att man till exempel använder det som jag kallar här specifika deltagare på temat. Så nu använder jag lite grammatiska termer här. Det behöver inte tänka så mycket på, men det är ganska enkelt. En man, det är liksom inte vem som helst, utan antingen det var en prinsessa som skulle, eller den vackra prinsen gick ut, eller det är liksom, man introducerar de här personerna ganska specifikt.
Man använder olika typer av, jag hoppar över vissa för att du kan ju titta på sig. Man använder olika typer av verb eller processer som man kallar det för. Dels föra handlingen framåt, då använder man det som man kallar för materiella processer. Alltså man hoppar och springer och man gör saker. Men det är väldigt vanligt i den här typen av text också att man använder tankeprocesser. Då tänkte han att det var jobbigt att göra så. Ska se om det finns någon sån, det kanske inte gör här. Och jag funderade på hur jag skulle bete mig, sa den och den och såna här saker. Så det finns liksom specifika sätt att berätta på, som är, och de är ofta universella. Och därför tänkte jag att det måste se ungefär likadant ut på ett annat språk. Man talar om när saker sker. Ska vi se. Antingen genom att markera tids, en sen kväll eller en mörk natt eller någonting sånt där. Men man talar också om hur polisen blev förvånad och såna saker. En annan väldigt, väldigt typisk språkligt drag i alla de här narrativerna, det är att det var en gång. Alltså man berättar i dåtid. Alltså, preteritum, svarade mannen. Och han, alltså, sagan är någonting som redan har hänt. Det är inte, oftast inte beskrivet i nutid. Annat än när man beskriver dialoger. För då gör man det. Man har också väldigt vanligt första och tredje person, personliga pronomen. Det är han och jag nu ganska tydligt. Och de här sakerna hjälper till att få texten till en berättande text, kan man säga. Och då kommer vi till den andra typen av text. Och de här, att jag tar upp de här två olika typer av berättande text. Det beror på att ibland får vi frågor. Den här eleven har inte skrivit en saga, ska den ändå bli godkänd. Och det står det en berättelse i instruktionen, så är det så att det kan se olika ut. Det kan också vara en typ av återberättande text. Och det här är en väldigt, väldigt vanlig skoltext. De har också ett syfte och en struktur och olika språkliga drag som stämmer ganska väl överens med den narrativa texten som jag pratade om förut. Men det finns ändå vissa skillnader. För en återberättande text, det återger ju händelser och förlopp som man själv har varit med om eller man själv har hittat på. Och syftet är ju både att roa men också att informera om saker. Och en orientering har man nästan aldrig, alltid texter, aldrig säger jag, alltid menar jag. Det vill säga man berättar, man börjar med någon slags inledande del där man talar om vad det ska handla om. Och sen så beskriver man olika händelser. Och eventuellt har man de här röda mot den svarta här så har jag markerat för att de måste vara med för att det ska bli en återberättande text. Den här behöver inte vara med, det kan bli en återberättande text ändå. På väg åt det. Och som sagt då, den här återberättande texten är ju ganska vanlig som skoltext. Såna här, ni känner igen de här typen av rubriker. När vi åkte till, inte vet jag, vart åker man på skolresan när man bor här uppe? Där jag kommer ifrån, där åker alla till Furuvik. Och sen får ni gissa väl. Så när jag åkte till Furuvik så är det en sån typisk sak som man gör. Eller Siljan runt, det är också där mina hemtrakter. Men alltså att man berättar någonting som man har varit med om. Mitt sommarlov eller vad det nu är för någonting. Och då är ju det här språkliga draget ett väldigt, väldigt tydligt tecken på att det är något att berätta. Alltså en kronologisk ordning. Det vill säga, först gjorde vi det, sen gjorde vi det och så avslutade vi med det. Och det här känner ni igen. Det här skriver barn väldigt mycket och det blir ju väldigt tjatigt. Först åkte vi dit, sen åkte vi dit, sen åkte vi dit, sen åkte... Det var kul. Slut. Alltså det, här kan man då också bygga ut det naturligtvis. Och första person, jag, är den vanligaste i den här texten. Men det finns ju egentligen ingenting som säger att man faktiskt inte skulle kunna hitta på. Det behöver inte vara sant, så att säga. Man kan ju faktiskt fabulera här också. Jag har ett litet exempel på det också som slut på denna. Den här är mycket längre men jag vill ändå visa er. Det här handlar om prao på ridskolan.
Jag gick upp klockan 8 och så körde mamma med till ridskolan. Min första uppgift blev att ge nästan alla hästar på ridskolan pös i Lars. Och så efter att jag har matat hästarna, klockan 12 efter maten, och sen så fortsätter hela dagen så här. Här kommer en sån här evaluering. Jag tyckte att det var väldigt jobbigt med Therese som var barn. På slutet här kommer det då som i den här strukturen kallas för en återblick. Det roligaste från den här dagen var när jag fick rida Lukas. Jag skulle kunna tänka mig att arbeta som ridlärare den här delen eftersom jag tycker om djur. Och sen kommer en liten... Någonting som läraren antagligen har sagt. Att det här skulle... Nu ska du tala om vad du lärde dig av den här. På ridskolan lärde jag mig bland annat att man måste vara duktig på vikt. Och kunna uppskatta då man tar hösilage. Alltså man måste kunna mäta hur mycket hö man ska ge hästen. Så det är ganska tydligt. Och här ser vi då en ganska vanlig typ av återberättande text. Det här är skrivet av en elev på högstadiet, så den här är ju lite mer avancerad än vad man kan tänka sig att en elev i sexan skriver. Men det jag ville visa med det här är ändå att det finns olika typer av berättande texter. De har olika typer av språkliga drag, olika typer av struktur och de ser lite olika ut för båda berättas som berättande text. Så, har ni några funderingar eller frågor kring det? Nej, solklart alltså. Ja, absolut. Då lämnar jag över till dig, Johan. Ja, tack. Du får väl säga till när du fick en upp. Ja, det kan jag. Jag har på bild här. Mm. Jag tänkte, har det gått ut till de som inte är här, vem jag är och så, så att det upprepar det. Ja, just det. Jag heter alltså Johan Karlström och jobbar som provkonstruktör av provet i svenska och svenska som andra språk i årskurs 6. Och det provet görs då i Uppsala på Uppsala universitet, institutionen för nordiska språk. Jag är grundskollärare också. Jobbar på en skola i Uppsala med svenska och engelska. Så att jag har ju genomfört en del nationella prov förstås och sen så har jag fått möjlighet att arbeta med konstruktion av de här proven också då. Och i anslutning till det här arbetet så var ju det intressant också att vi gjorde ju ett sorts bedömarstöd i svenska och svenska som andra språk för årskurs 6 för arbetet inleddes för ett par tre år sedan och sen så har det reviderats också i och med att det elevmaterial som ligger där skulle betygsättas. Så gjorde vi en revidering. Och det bedömarstödet då som ligger på Skolverkets webb, det kan man väl möjligen också ha lite nytta av när man bedömer texter, samiska texter. Möjligen. Alltså, jag vet inte. Är det någon av er som har sett det här materialet? Vi hade det ju uppe då när vi träffades på Skolverket. Men det ligger där i alla fall. Jag tänkte börja med att säga några ord om utprövningar. För att det som ligger till grund för det här jobbet idag, det är ju en utprövning kan man säga. Det vill säga att era elever har ju fått skriva en text då, utifrån en given uppgift som sedan har samlats in och sammanställts. Och ni har bedömt det också då. Och så går det ju till när vi gör prov också. Förvisso lite större utprövningar. Vi skickar ut det till lite flera skolor och lite flera elever. Och på så sätt så får vi in exempel. Alltså det är väl dubbla syften kan man säga. Dels kontrollerar vi att en skrivuppgift fungerar. Det ser man ganska snart när man får ut dem till skolorna och sen får tillbaka. Var det här en bra uppgift? Och då visar sig att det kanske inte var det och då får man
har man provat flera då, då förhoppningsvis så är det någon av uppgifterna som ändå fungerar och man tycker det är bra. Och då får man jobba vidare med den då. Det är det ena syftet. Och det andra är ju att sen i förlängningen få fram exempel på elevtexter som vi kan använda i bedömningsstödet till provet då. Hur många av er är det som har genomfört nationella prov i årskurs 6 i svenska? Svenska, det är inte så många. Nej, just det. Då ska jag säga det också, att det var lite anekdotiskt då, apropå vad Maria berättade, så efter proven så får vi en hel del samtal och mejl förstås till institutionen med frågor och så vidare. Och det var bland annat en kvinna som ringde och frågade. Och då sa hon så här, varför drömde ni inte till med ett A? Och då kan det ju det behöva förklaras då. Alltså hon undrade, varför visar ni inte A på de uppgifter som ni gör? Och då är det så, utprövningar gör man för att se, förhoppningsvis naturligtvis få fram alla texter och alla betygssteg då. Ibland så får man inte det. Och det här berättar jag då för att det jobb som ni konkret kommer att göra här sen, det vill säga titta på era elevers texter, så kan man ju, och det är en ganska liten utprövning också, det är ju 34 texter totalt och dessutom är det olika varieteter så att det blir ju ett ganska få texter. Då kan man kanske inte förvänta sig att man får ut alla betygssteg. Man har ju de texter man har, de är ju också tänkt att man ska bedöma utifrån den här matrisen. Och det har ni ju förhoppningsvis flera av er i alla fall haft möjlighet att göra då. Konkret lite mera om arbetet och hur det ska gå till kan vi ju ta om en liten stund, det vill säga hur ni ska jobba och så. Jag tänkte också att jag skulle säga ett par saker om bedömning då. Och jag har ju ingen möjlighet att bedöma hur ni har bedömt naturligtvis. Det finns ju inga möjligheter. Jag kan ju inte läsa de texter som eleverna har skrivit. Men jag har tittat på hur på det man brukar kalla för bedömaröverensstämmelse, det vill säga olika bedömare, olika lärare då, som har tittat på samma text, bedömer den texten. Och då och jämfört det lite med hur det brukar vara när vi bedömer prov också då. Det kan ju vara lite intressant att veta då. Och då tycker jag ändå att det är en relativt god bedömaröverensstämmelse, det vill säga att många texter är bedömda på ungefär samma sätt. Några texter är också bedömda så att det skiljer på ett betygssteg då mellan olika bedömare. Någon kan ha satt E och någon kan ha satt D till exempel. Och på några lite färre texter så kan det skilja på lite flera steg, ett par steg. Så. Men då ska jag också, om man jämför det då med, för vi har ju bedömargrupper också när vi jobbar, som kommer till oss då. Och även där är det vanligt att det kan se ut så här. Och det kanske om ni har följt diskussioner kring bedömning av text och alltså att skriva text i nationella prov så vet ni att det finns de som är tveksamma till det här. Vi är inte det, för vi tycker att det fyller ett stort syfte att ha med skrivande i nationella prov också. Så det vill vi värna om och det håller vi lite hårt i. Men med det sagt då, så ska man inte tycka att det är konstigt om ni nu sätter i grupper sen och har bedömt samma texter eventuellt då. Att jag bedömde den som ett C, jag bedömde den som ett E. Det är själva syftet med att sitta i de här grupperna, eller åtminstone ett av syftena. Att man så att säga kommer fram till vad visst jag började, ingångsvärdet för mig, det var ett E på den här texten. Men nu när jag hör liksom vad ni säger och uppfattar, alltså att ni har uppfattat matrisen på det här sättet, diskuterar man sig fram till då kanske ett betyg på just den texten. Och det kanske inte nödvändigtvis blir exakt det man satte från början själv. Men det får man vara lite beredd på tycker jag. För det är så processen går till när man bedömer de här texterna. Låter det konstigt tycker ni? Det var inget alarmerande.
Det var det om det. Vi kan väl ta, vi kan titta lite på matrisen kanske också. Ja. Flera av er har ju rimligen då redan sett den här matrisen. Det kanske kan vara intressant att se också hur många av er har bedömt de här samiska texterna med hjälp av den matris som vi gjorde tillsammans av er som närvarar här nu. Vi känner igen den här frågan. Ja, just det. Det kanske blir en otydlig fråga. Nej, ja, men hur många har gjort? Är det? Ja. Vad säger ni? Har ni också? Ni har bedömt elevtexter om en matris. Ja, det är en jätteviktig fråga, Johan. Hur många av er har varit med och gjort det här hemma i vår nu under maj, juni, all stress? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bra. Och resten av er, nu om jag får bryta in här. Varsågod, det är ju tacket. Ja. Och resten av er då, för nu blir jag nyfiken, som är här. Ni gjorde inte det tillsammans med någon, utan det var en lärare kanske, eller två på er skola som... Ja. Kan ni bara säga hur det är, för jag kanske har fel bild av hur det här kan gå till. Så hur tänker du? Var det enskilda som gjorde det? Eller? Ja, vi gjorde det hela. Det gjorde vi alla. Ja, och nu talar vi bara om de här elevtexterna i samiska, ja, inte i proven. Ja. Ja. Men det var många som inte räckte upp handen. Det var många som inte räckte upp handen som inte liksom jobbat med matrisen. Det var så jag undrar. Hur gjorde ni då? Eller vad gick det till? Nej, de fick vi. Jag fick dem bara någon dag in. Alltså, då vi hade ju, ja, jag måste säga, jag hade ju inte tid. Vi fick den sista arbetsveckan, Emelie hade slutat. Ja, men det här var ju ett schema som vi hade lagt upp. Så att, det får vi titta på varför det blev så för er då. Men, ja. Nej, det blev det Kiruna då. Och sen... Sen har ni suttit i grupper, eller hur har ni gjort? Eller är det en enskild lärare som har använt matrisen för de här elevtexterna? Ja. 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 Du satt ensam, sa du? Ja, just det. Vad jobbar du? Ja. Och ja, men det är inte fel. Jag bara funderar hur det här gick till. Ja, bra. Och då blir det ännu viktigare det vi gör idag nu då. Ja, och man får väl också, man får ha rimliga förväntningar, ja, på utfallet. Men det som är bra, ja, kan jag säga nu, det är att vi skulle ha haft det här innan vi satt oss med texterna. Det är liksom en info. För det är så mycket sådana här diskussioner som gick åt, har de bara det. Jo, de hade det, men de menar väl kanske att de skulle ha behövt en liten diskussion och lite... Ja, men vad innebär det? Vad är det? Ja, bra. Ja, det är liksom att diskutera. Men då tycker jag, alltså, vi sitter ju där vi sitter, vi är där vi är. Så att det konkreta arbete som ni kan göra idag, det är ändå... Vissa av er har kanske inte sett de här texterna överhuvudtaget. Men ni kommer ju ändå sitta med i gruppen och man får räkna med att då tar det lite längre tid. Om man inte läst en text någon gång, det räknar vi ju i och för sig med att alla skulle inte ha läst alla texter naturligtvis. Men nu kan det vara så att man inte har sett många av texterna. Men vi har, ja, vi kanske ska ta det sen. Det är rent konkreta gruppindelning om vi ska jobba, det tar vi lite sen. Så kan vi titta lite grann på vad det visar här först. Och det som då gäller, då är den indelad i olika aspekter kallar vi dem då. Det är de som man ser här ute till vänster. Och då börjar det med något som kallas koppling till uppgiften. Eleven följer instruktionen och texten fungerar i huvudsak som en berättelse. Och lite i anslutning till det Maria berättade om berättande text. Är ju lite intressant här då. För att en berättelse kan se ut på lite olika sätt och fortfarande vara en berättelse. Det är inte säkert att det är det här fantasifulla berättandet. Sen den här specifika uppgiften som eleverna har fått för det här jobbet. Det vill säga en bild på ett barn som är ute och går med en hund i ett landskap med snö.
kanske ändå ganska ofta inspirerar till någon sorts fantasifullt berättande. Hur det är för era elever vet jag inte, men vad jag har sett tidigare då, när elever har skrivit på svenska och sen på andra språk, så ser det ut så. Och jag har också sett att vissa av er som har bedömt texterna kommenterar med att det fungerar inte så väl som en berättelse, till exempel i kommentarer. Och då har jag inte kunnat titta på hela texten, men ändå sett att det kommenteras så. Det är ju lite intressant. Och det är sånt ni kan diskutera i era grupper sen också. Varför skulle det här inte vara en berättelse? Eller varför är det här en berättelse? Men ha i åtanke det som Maria berättade om, att det kan se ut på olika sätt. Och att det, bara för att det inte är ett fantasifullt berättande, behöver det betyda att det liksom, då är det F liksom rakt av. Utan det kan vara ett återberättande av, som är ganska enkelt kronologiskt. Ett barn vaknar, en pojke vaknar på morgonen och upplever olika saker under en dag. Med ganska tydliga sådana här tidsmarkörer. Och det kanske inte är så mycket fantasi i det, men den knyter an till bilden och den uppfyller ändå de här kraven som aspekten, eller som matrisen ställer, matrisens olika aspekter. Och då får man ändå tänka att ja, då har den klarat uppgiften. Till matrisen så gjorde vi ju inför den här utprövningen också kommentarer till aspekten i matrisen. Och den kanske ni som åtminstone har bedömt, ni har sett dem. Och har vi dem? Ja, de har vi också på bio. Så de kommer vi göra. De sprider vi ut sen. Sen kommer vi till innehållet då. Och det kan man väl säga också då, rent generellt om att visa att de kan se lite olika ut beroende på vilken uppgift som man ger. De kan förändras då. Och i det här fallet så utgår ju uppgifter från en bild. Och då har vi valt att ha det med då under innehåll. Att den anknyter till bilden på ett begripligt sätt. Och vad betyder då det? Ja, alltså det bör ju naturligtvis, det kan ju inte vara helt väsensskilt från det här. Man ska ju naturligtvis kunna koppla ihop bild. Och det tror jag stod i uppgiften också, att man ska kunna, bild och text ska liksom kunna fungera tillsammans på något vis. Bilden ska kunna funka som en illustration till den text som eleven har skrivit då. Men det, igen, på att den anknyter till bilden på ett begripligt sätt, det betyder ju att det finns vissa beröringspunkter, men att det kanske är, det måste inte vara så otroligt välknutet för att man ska så att säga, släppa igenom texten trots allt. Vi får komma ihåg, och det gäller allt som gäller matrisen här, att det är årskurs 6 som den här matrisen är gjord för. Och då kan man inte förvänta sig perfekta texter. Utan de håller på att lära sig att skriva fortfarande mycket. Och sen vet ni också, vi får texter av oerhört olika kvalitet, så är det ju. Från de allra enklaste till elever som har kommit ganska långt i sitt skrivande. Och som kanske inte alls skriver i det här kronologiska, utan kastar sig rakt in i handlingen till exempel från början. Och det blir ett mer avancerat skrivande. Här kan vi komma in till exempel på det här med gestaltande beskrivningar. Och när kursplanerna kom så var ju, alltså det var ju en sak som verkligen står i kunskapskraven, alltså att eleven ska klara av att skriva. Och det reagerade många där med gestaltande beskrivningar. Om man tittar på läroböcker så kan man se att plötsligt så står det mycket om gestaltande beskrivningar i nyare läroböcker som har kommit efter den senaste kursplanen. Och det stod inte, om man jämför det med material som kom tidigare, då ser man inte mycket av det. Så det färgar ju av sig naturligtvis. Så det börjar komma, men det var många ändå som reagerade mot det här. En gestaltande beskrivning är ju egentligen att man, istället för att säga att någon var arg, så säger man att någon slog näven i bordet. Det är ju en gestaltning, va? Så man förklarar på ett annat sätt. Det här är svårt för elever i årskurs 6. Och vi har ju kommit fram tillsammans med Skolverket att det kan inte krävas att man gör en sån färdig gestaltning i årskurs 6 för att man så att säga ska kunna klara kunskapskravet, utan att man ändå har någon form av beskrivningar i sin text. Och det har ju de allra flesta elever. Alltså att man har
adjektiv som på något sätt beskriver saker. Och då är det kanske inte en gestaltning så som ordet egentligen, vad det egentligen betyder, men vi får det har man får ta ner kraven något på det sättet. På det här bedömarstödet för sexan som finns i svenska som andra svenska och svenska som andra språk så ligger det olika texter och där kan man titta då om man tycker att det skulle vara intressant på de texterna och se vad är det som är gestaltningar i den här texten. En elev har skrivit, han var lycklig, han hade aldrig känt den här upplevelsen förut, den härliga sköna känslan. Det är väl egentligen inte någon gestaltning av någonting, men det är en beskrivning av hur den här pojken känner sig i den här berättelsen. Då. Och då får man ändå säga att det, då har man visat att man har lite beskrivning i sin text. I en annan text som heter Människans bästa vän så skriver eleven jag hade alltid velat ha en hund. Jag hade inga vänner och blev oftast kallad Kalle Klumpeduns i skolan. För att berätta lite grann om hur den här eleven hade det på något sätt. Eleven skriver inte jag blev mobbad eller så utan målar upp mera en bild av hur det såg ut. Och den här texten om Människans bästa vän som man kan läsa om man är intresserad på det här bedömarstödet är väldigt intressant på många sätt. En väldigt bra text. Där man kan se också hur långt en elev kan ha kommit i årskurs 6 i sitt skrivande. I svenska då. Det kan vara intressant. Ja. I struktur då. Texten är i huvudsak samma. Jag håller mig till E-delen här. För sen är det ju så att säga förbättringar av den. Det är ju, kraven höjs ju något, men det är ju samma sak. Vissa saker kommer ju bara under C och A som ni ser. Texten är i huvudsak sammanhängande och begriplig. Ja, det är kanske är ganska tydligt vad det ändå står för. Vad som sen för de högre betygsstegen på C och A, vad som kommer till, kan ju vara lite intressant att titta på. Och också hur vi ibland formulerar oss i matriser. Texten är sammanhängande och begriplig, till exempel genom inledning, avslutning, stycke, del, stycke, markering. Det vill säga, för att eleven ska nå C betyder inte att de ska klara alla de här sakerna, men att de visar kanske, de kanske har en inledning som är väldigt slående och kanske en avslutning eller en bra inledning och också har ansats till styckeindelning. Och då har man uppfyllt kravet där. Det är det här till exempel betyder. Alltså att man inte behöver visa allt som står där. Okej? Okay. Det är ganska kul. Alltså, nu gick jag upp ett ljus på mig då. Jaha. Men när man läser det här då står det begripligt till exempel genom minuten. Så då tycker man att de ska ha, visa sig med inledningen. Ja. De ska ha, som du säger, bara de visar. Jo, något, ett par av dem kanske säger. Det här till exempel betyder just att det räcker att man har med ett par av dem. Det är för att kraven får, vi måste hela tiden komma ihåg att det här är årskurs 6. Sen i årskurs 9 då har de lite tuffare matriskrav. Det blir en progression som vi brukar kalla det matrisen. Men man kan inte kräva liksom... Kraven får inte vara höga. Man måste titta på hur skriver elever i sexan. Va? Ja. Ja. Nej, just det. Nej, men. Jo. Men det kan man säga applicerbart naturligtvis på deras också. Och där rimligen ska det ju vara så att trean, sexan, nian, där ska man kunna titta man på de olika bedömningsanvisningarna, till exempel matriser, så ska det vara skillnad i hur mycket man kräver. Men man måste alltid ha för ögonen en elev i årskurs 6 när man bedömer sexomastexten. Ja, här kan man säga om textuppbyggnad, vi ska ta på lite här också. Att det kan vara här till exempel och men, och det är klart, det kan man fundera på. Det har ju väldigt många texter naturligtvis samma som det och men. I svenska då, och säkerligen överfört även till samiska texter.
Och det här är då ett utvecklat krav där, alltså att det kan finnas andra samband som är de enklaste som uppkommer. Det är det det betyder. Meningsbyggnad. Och där, alltså där, jag vet ju meningsbyggnad i svenska, hur det brukar se ut. Hur det ser ut i samiska, ni bedömer jag tänkte, att där är ni experter, där, alltså där vet ju inte jag hur det, det måste ni sitta och diskutera lite grann, vad betyder det om meningsbyggnaden fungerar, så att säga. Jag inser att det finns meningsbyggnad även i samiska texter, men jag är inte säker på att det liksom är på riktigt samma sätt som i svenska, men det får ni jobba på. Och det gäller väl i, kanske i ännu högre grad den här punkten. Den kom vi överens om på det här mötet i Stockholm då, de som deltog, att den här punkten, för den är normalt inte med i vår matris för svenska, utan den tog vi med i den här matrisen för att det ansågs vara en viktig del av det samiska språket. Spontana kommentarer på det? Nej. Är det någonting man ser, så att säga, alltså ordsböjningsmönster efter till exempel person, tempus och kasus? Ja, varsågod. Det är ju stor skillnad om man samlar sig på svenska. Ja. Ja. Det är liksom där. Och nu kommer jag ihåg, det är ju samma grundning som det finns. Ja, det är ju den här skillnaden. Vi kommer till den. Nej, här har vi den. Den där. Alltså kravet för språklig variation gäller inte för. Men annars är det lika. Och där, ja. Jag kan inte riktigt säga hur bra. Har du någon kommentar till det? Funkar det inte, tycker du? Alltså, det som är om de har samiska som andra språk, det är ju svårt det här med verb, till exempel. Okej. Att de är fel. Att de kan. För att samiska har ju verbet så ensamt att berätta vilken person det är. Just det. Men de har ju svårt med liksom, att koppla detta. Börja, så att säga, rätt. Ja. Men är det inte rimligt att man tänker sig att för samiska som andra språk så måste man kunna få göra sådana fel, ja, utan att bli underkänd, om man säger så. Precis. Ja. För det är ändå begripligt vad är redan rena i de flesta fall då. Ja. För om man ser det som en lite som en förutsättning att man ska begripa vad är redan ändå vill berätta om. Ja, det är det som är så systematiskt att lägga på den här. Ja. Ja. Det tycker jag är inte så. Jag förstår. Ja. Gunnar. Nej. Även om det står exakt samma formulering. Samma glasögon där på något vis, att man tänker att... Ja, det måste man. Ja, ja. Precis. Men jag tror man måste tänka så hela tiden, att man sätter liksom matrisen i kunskapskraven, helt enkelt. Att annars, och det är ju så matriserna är skrivna. Ja, ja. Att de är skrivna utifrån kunskapskraven. Så att det, och då måste man ju tänka, vad är rimligt? För det är på samma sätt som vi bedömer svenska som andra språk, svenska som första språk till exempel. När man placerar inte på fel sätt, så är det en sak som är
så det, men det är ju därför som det här är inte viktigt att man kommer samman och kan prata om den här saken. För att precis på samma sätt så måste man ju titta på det här större inte förståelse. Och då måste ju det vara på olika nivåer beroende på om man är första eller andra språkskadare. Ja. Så man förstår ändå. Så att, ja. Alltså det kan vara en elev som kan skriva en bra berättelse om den där språket jag har. Innehållet så att säga. Ja, mera. Mm. Och då får man ju titta på det som vi kallar för helhetsbedömning. Ja. Hur störande är de här språken? Är de så störande så att man inte begriper? Eller är det så att faktiskt det andra är övervägen? Och där måste man ju lita till sin egen sammanläggningsförmåga. Och så är det för all bedömning att det är bedömningar. Det finns liksom inte en mall som man kan lägga på, tyvärr. Nej. Ja, det är väl det som gör att det är ganska utvecklande att sitta med sådana här bedömningar av text. Man lär sig saker, det gör man definitivt hela tiden. Jag skulle säga apropå det där, vad som är hämtat från, det som är felskrivet är ju hämtat från kunskapskraven och det andra är liksom uttolkningar av det. Så är det tänkt apropå det. Skrivregler, det är kanske inte så jättemycket att säga om det. Det är, tror jag är ganska klart. Och så nämnde ju Maria lite grann om helhetsbedömningen nu. Vad man ofta gör är att man markerar, om man sitter och bedömer en text så sätter man lite, kanske någon form av markeringar i en matris. Man har en matris per text så att säga, i det konkreta arbetet. Och sätter kryss där man tycker att den eleven befinner sig, eller den texten snarare befinner sig ska jag säga. Och när man sen kommer till helhetsbedömningen så får man försöka och helt enkelt se då var texten hamnar. Och i provet så har vi det kravet att ska i möjligaste mån visa alla betygssteg. Och som jag sa från början där så lyckas vi inte alltid med det, för det är utprövningarna som liksom, det är de texterna vi har att jobba med. Och det är därför vi får frågan, varför visar ni mellanstegen? Jo, men det ska vi göra. Vi ska kunna visa alla helst då, alla exempel på alla betyg för att stödja lärarna i bedömningen. Idag så får vi se hur det lyckas med det, vad ni får fram och så vidare. Men i helhetsbedömningen så gäller ju i stort sett, kan man säga, samma regler som vid betygssättning, det vill säga att man ska ha till övervägande del då. Och så kan man ha en text som ska bedömas som E. Den måste vara på E egentligen rakt igenom i matrisen eller något bättre. Om en aspekt bedöms hamna på F, då är det egentligen, då har inte den texten nått E. Så är ju bedömningen enligt matris också. Men då får man ju komma ihåg det här. Man får ju liksom tänka på alla de här sakerna vi har sagt tidigare. Hur höga är kraven då för koppling till uppgifterna? Och det är ju det som blir intressant när ni sitter och bedömer vad ni tycker att liksom gränsen går. Ja, och så vidare. Ja, för mellanbetygen gäller ju, för det till exempel, så gäller ju att eleven, eller texten, når C till övervägande del. Det vill säga att man har satt kryss då, om man jobbar på det sättet, och C i åtminstone över hälften av aspekterna. Och sen kan ju resten vara på E då, till exempel. Då kan den texten få en D. Okay. Och för C så ska den ju minst ha C rakt igenom. Och för B, om en text ska bedömas som B så måste den ha
övervägande del av vad som kryssen ska sitta på A, så att säga. Och något kan hamna på C och då kan den på B. Och ska den ha A så ska den ligga egentligen rakt igenom på A. Så tufft är det ju egentligen i bedömningen. Okej? Vi skulle ställa på någon gång kanske. Jag ytterligare någon kommentar eller fråga. Är det här med som en generell för den för hela året? Eller? För den här kan vi nog i vissa avseenden funkar den på flera olika skrivuppgifter. Berättande skrivuppgifter. I vissa så är den ju knuten till den här specifika uppgiften som utgår ifrån den här barnet med som springer med hund. Med tanke på till exempel vad det står koppling till uppgiften. Då ska den ju anknyta till bilden, så att säga. Men det är ju utbytbart. Så den här matrisen kan användas egentligen för all berättande text. Men man får byta ut vissa delar. Alltså koppling till uppgiften måste man byta ut om man gör en annan uppgift. Och skriva. Man kanske inte har en bild, man kanske har en instruktion. Skriver en instruktion och då får man ändra liksom, hur anknyter delen till. Men i många delar så är den fullt användbar. Men det är ingen automatisk. Nej. Ja. Ja, det är riktigt. Och det ligger även i det här bedömarstödet som jag pratade om. Och då är tanken då att i bästa fall så skulle efter dagens arbete och med ytterligare vissa insatser som kommer att krävas då, så skulle man kunna publicera några texter, samiska texter, i de olika varieteterna helst då. Där det också matrisen finns och de här kommentarerna till matrisen. Och så också att någon har skrivit kanske något lite grann om bedömningen av de här texterna. Måste till. Men det blir nästa steg. Och det första är ju det regeringsuppdrag. Att regeringen måste bestämma det. Och vi säger hela tiden att det är så svårt. Därför att det är en liten grupp. Alltså det är ju 90-100 000 elever i övrigt för varje årskurs. Och att för att göra dem så säkra. Så det här är en väg att gå. Och den här är ju just på samiska, den här delen berättande text. Och sen skulle man ju kunna behöva göra mycket mer för bedömning i ämnet samiska som är så stort och vitt. Och då har vi bara fångat in en liten. Jag tänker på för elever, så är det ju en sån här motor, så måste man jobba hela året med det. Ja. Så måste man jobba hela året med det. Ja. Så har de som en här, vi tar det så. Ja, det blir det, ja. Men det är riktigt statligt också, alltså på språket som vi har nationella prov. Ja, exakt. Men det är ju så, det är ju bra. Men det som är idag, att det, i och med att vi inte har nationella prov i samiska, så är det ju så att det måste ju andra driva också. Det blir ju utför det som regeringen bestämmer. Så det var bra att du hörde det då. Men nu har vi börjat den här vägen. Det är en på väg. Men det är just det här, det är jätteviktigt att det kommer fram, för att sånt kan vi driva. Det kan vara gemensamt för samiskolorna, eller så sånt på integrering, eller så har vi något nationellt. Det får vi se med att det finns ett behov av det, det är som där bedömer stödet. I Norden, det finns också sådana samtal. Precis. Ja, jag tror att det är högstadiet också. Men oavsett det, så måste man ju den kontinuerliga undervisningen hela tiden bedöma. Mindre uppgifter. Man måste ju bedöma under vägen, oavsett om det finns prov eller ej. Och då är det här ett sätt. Och att överhuvudtaget att prata om bedömningen i samiska. Jag vet inte hur ofta ni har möjlighet att göra det och hur ofta det har skett. Jag förstår ju att det inte har skett, kanske haft möjlighet att göra så ofta. Utan bara det här idag är ju ett första steg att komma överens och säkra sin egen bedömning. Sen kanske man inte blir helt enig. Det är det vi säger. Vi vet inte om vi kommer fram till en text som är typiskt E eller typiskt C. Det kan delas. Och måste man enas heller då? Ja, det är det här med likvärdighet i bedömning.
Då avslutar vi den här delen då av den här med små föreläsningarna som jag har hållit. Och så kommer också den här inspelningen att avslutas just nu, men att det kommer att komma flera tv-inslag eller YouTube-inslag kanske lite senare. Precis, och kan vi titta på det, när kan det dyka upp nästa gång? Ska vi sätta en tid, sammanfattningen, när är den? Ja, vi säger mellan 2 och 3, så ska vi ju knyta upp dagen. Och då sänder vi från klockan 2 preliminärt på YouTube då. Och sen så har vi skrivit upp en hemsida, du kan redovisa vad finns det där och vilken är adressen. Vi ser inte dem mer. Nej, adressen är www.skolverket.se/domartraning. Och där finns det ett bedömningsstöd i svenska och svenska som andra språk. Där kan man alltså, det finns läsförståelse, det finns tala och det finns skriva. Kommer ni kunna lägga upp de här sakerna som jag presenterade idag, även där? Det får vi bestämma i slutet av dagen tillsammans med er. Okay. Det måste bli en helhets... tänk, hur gör vi med det här materialet som kommer fram idag och vad vi hittills har gjort? Och finns det inte på Skolverket så kommer vi på vår hemsida om